till jobbet, det är någon krossan till jobbet. Nu står ju mig. Du ska till jobbet med dig, inte Emma, jag visst. Vi åker bron. Bron avstängd. Så är det. Nej, du, det är en bron. Nu är en säng. Imorgon. Jag ska till väven. Jag bor för nu då. Och du bor i Istan, är du? Ja, jag är hemma. Du är hemma? Ja. Och jag kan jobba imorgon, jag jobbar imorgon och du är hemma. Ja. Jag bor i Förlunda, jag bor i väven och sen ska jag till Järnbrott. Till Järnbrott, den vägen till musiken, så menar jag. Ja. Så menar jag. Vad är det då? Det går bra. Jag har paletten på fredag. Nu kommer Eva. Jag kallar en minst för Eva. Vill du ha?